Tole 38, vi har A där ändå. Här A. Så har vi 2. A. Subtraher med 1. I kvadrat. Dividerat med A minus 2A. Nej, 1 minus 2A, förlåt. Så vi behöver inte utveckla den. Vi kan bara skriva 2A. Subtraher med 1. Och sen 2a. Multiplicerar med 2a minus 1. I parentes, bägge 2. Dividerar med. Här kan vi bryta ut negativ 1. Så har vi negativ där. Så har vi 2a. Blir positiv nu då. Och sen negativ 1. Så kan vi dividera en av dem. Dividera bort. Det här blir 1. Så har vi 2a subtraherar med 1. Dividerar med negativ 1. Som du ser nu, 2a dividerar med negativ 1. Det kan du skriva på det här sättet. Du har negativ 2a dividerar med 1. Därför du har negativ där. Så kan du ha 1 minus 2a som är svar. Men det är bara att leka med negativa talen då. Och sen b. Ska vi se. B, vi har 10, A, subtraherar med 50, dividerat med 25. Subtraherar med A upphöjt till 2. Så antingen du gör på det här eller här. Vi kan börja med den, täljaren, därför att vi har 25 redan här. Så jag kan negativ 10, nej. Jo, 10. Så har jag här då. Då har jag 5. Det blir positiv. Minus A. Det blir negativ. Så här, negativ 10 multiplicerar med 5 är negativ 50. Negativ 10 multiplicerar med negativ A är positiv 10A. Och den här är konjugat regeln omvänt. Så har vi 5. Addera med A. Och sen 5 subtraherar med A. Så den här blir 1. Så har vi. Antingen ni skriver så här 10. Negativ 10 dividerar med 5. Addera med A. Eller skriver ni negativ där i mitten. Så har vi 10 dividerar med 5. Addera med